Hej, jag är Svetlana, legitimerad lärare i svenska som andra språk. Idag ska vi läsa en bok som heter Doris dag på lätt svenska. Välkommen! Boken Doris dag är skriven av Ann Gomér med illustrationer av Annika Karlsson. Doris drömmer. Hon drömmer att hon dansar. Men så vaknar hon med ett ryck. Vad är klockan? Drömmer, det är när man ser något i huvudet när man sover. Vakna, det är när man inte längre sover. Med ett ryck betyder att något görs plötsligt snabbt och ofta med en kraftig rörelse. Vad är klockan? Hon vill veta vad klockan är. Den är redan 9. Åh nej! Hon ska ju vara hos tandläkaren 9:30. Doris far upp ur sängen. En tandläkare är en läkare som lagar tänder. Far upp från verbet att fara upp betyder att plötsligt röra sig uppåt. Hon klär sig fort. Tröjan hamnar bak och fram. Det får vara så. Hon måste skynda sig. Doris borstar tänderna snabbt men noga. Hon hoppas att hon inte har några hål. Klä sig betyder att sätta på sig kläder. Fort är snabbt. Att hamna betyder att komma till en plats eller situation, ofta utan att det var planerat. Bak och fram betyder alltså omvänt. Han har etiketten här, så tröjan är bak och fram. Det får vara så. Hon måste skynda sig. Skynda sig betyder att man måste vara snabb. Några hål. Här menar man hål i tänderna. Hon vill inte ha hål i sina tänder. Och här ser vi att Doris borstar tänderna. Och hon borstar noga. Noga, det är ordentligt. Dags att gå. Men var är nycklarna? Doris letar överallt. Hon blir varm. Svetten rinner. Till slut hittar hon nycklarna. Hon låser och springer mot bussen. Hon ser den vid hållplatsen. Ska hon hinna? Men var är nycklarna? Hon kan inte hitta sina nycklar. Letar, det betyder hon försöker att hitta. Svetten. Svett är vätskan som kroppen producerar när man är varm. Till slut, äntligen, alltså hon letar och till slut hittar hon. Hinna betyder att komma i tid. Vi ser att Doris springer. Hon springer mot bussen. Så bussen är här någonstans och hon springer mot bussen. Jo, hon hinner. Hon sätter sig. Hon är alldeles andfådd och svettig. Hon avskyr att bli svettig. Förutom när hon dansar. Då är det bara kul. Ikväll ska hon gå på dans. Det gör hon alltid på tisdagar. Doris längtar. Andfådd. Det betyder att hon har svårt att andas. Hon kan inte andas. Hon har för lite luft. Svettig är ett adjektiv som vi använder när någon svettas. Avskyr, hatar, gillar inte. Så hon gillar inte att bli svettig. Doris går på dans och Doris längtar. Längtar betyder att man vill göra något. Som vi ser så sitter Doris på bussen och hon är svettig. Doris rusar in till tandläkaren. Hon är 10 minuter sen. Hej, förlåt att jag blev sen, säger Doris till tjejen i receptionen.
Vad heter du? Frågar tjejen. Doris säger sitt namn. Tjejen tittar på sin dator. Rusar in betyder att springa snabbt in någonstans. Så Doris säger förlåt till tjejen i receptionen. Hon sitter där och tjejen tittar på sin dator. Här är hennes dator. Du har råkat komma på fel dag. Du ska hit imorgon, säger tjejen. Va? Har Doris stressat helt i onödan? Hon snyftar till och känner hur tårarna börjar rinna. Tjejen försöker trösta Doris. Hon säger att hon ska gå och kolla en grej. Så råka, hon har råkat komma på fel dag. Verbet råka används när något händer av misstag eller utan att man planerat det. Fel, det är inte rätt. Så hon kom på fel dag. Och hon skulle gå dit imorgon, säger tjejen. Så har Doris stressat helt i onödan? I onödan, det används när något kunde ha undvikits eller inte behövdes alls. Snyftar till. Uttrycket snyfta till betyder att plötsligt börja gråta lite. Ofta kort och svagt. Tårar betyder vätskan som kommer från ögonen när man gråter. Så hon snyftar till. Hon börjar gråta. Tjejen försöker trösta Doris. Trösta betyder att lugna ner någon. Är det du, Doris? Frågar någon. Doris tittar upp och torkar tårarna. Det är Gustav. Han går på Doris dans. En gång dansade de tillsammans. Doris blir varm om kinderna när hon tänker på det. Varför är du ledsen? Frågar han. Doris berättar om stressen och att hon kommit på fel dag. Så här kommer Gustav. Det är då en person som går med henne på dans. Så hon torkar tårarna. Hon tog sin halsduk för att torka tårarna. De dansade tillsammans en gång. Han frågar, varför är du ledsen? Ledsen, det är när man inte är glad. Och det uttalas som ledsen. Så vi uttalar inte det, utan vi säger ledsen, ledsen. Så Doris berättar allting för honom. Hon säger vad som har hänt. Vad jobbigt, säger Gustav. Han berättar att han nyss varit hos tandläkaren. Men du, säger Gustav. Dansen är i alla fall idag. Doris nickar. Vi kan väl dansa ihop, frågar han. Doris nickar och ler. Gustav ler också. Nyss. Han säger att han har varit hos tandläkaren. Nyss. Det betyder precis nu. Doris nickar. Att nicka betyder att man rör huvudet upp och ner. Oftast för att visa att man håller med, säger ja eller förstår något. Så hon nickar. Att dansa ihop betyder att dansa tillsammans. Så hon nickar och ler. Ler, då är hon glad. Och han ler också. Ni ser att han ler. Just då kommer tjejen tillbaka. Tandläkaren säger att hon kan ta emot dig nu direkt, Doris. Doris tror knappt att det är sant. Hon får gå in till tandläkaren. Vi ses ikväll, säger hon till Gustav. Nu kommer tjejen tillbaka. Och tandläkaren kan ta emot Doris. Uttrycket ta emot är ett partikelverb som betyder att få eller acceptera något. Inne hos tandläkaren sätter sig Doris i stolen. Hon gapar stort. Tandläkaren petar och tittar. Det är inte ens jobbigt. Doris tänker på annat. Hon tänker på ikväll. Hon tänker på att hon ska få dansa med Gustav. Att gapa betyder att öppna munnen stort. Så hon gapar.
Tandläkaren, här är tandläkaren, petar och tittar. Att peta betyder att röra vid något lätt med ett finger eller med ett föremål, ofta lite försiktigt. Så läkaren har några verktyg som hon petar med. Och Doris tänker, hon har sina tankar här. Hon tänker på annat. Hon tänker på att hon ska få dansa med Gustav ikväll. Så här ser vi hennes tankar. Boken är slut, men jag läser den en gång till från början utan några förklaringar. Doris drömmer. Hon drömmer att hon dansar, men så vaknar hon med ett ryck. Vad är klockan? Den är redan 9. Och nej, hon ska ju vara hos tandläkaren 9:30. Doris far upp ur sängen. Hon klär sig fort. Tröjan hamnar bak och fram. Det får vara så. Hon måste skynda sig. Doris borstar tänderna snabbt men noga. Hon hoppas att hon inte har några hål. Dags att gå, men var är nycklarna? Doris letar överallt. Hon blir varm. Svetten rinner. Till slut hittar hon nycklarna. Hon låser och springer mot bussen. Hon ser den vid hållplatsen. Ska hon hinna? Jo, hon hinner. Hon sätter sig. Hon är alldeles andfådd och svettig. Hon avskyr att bli svettig. Förutom när hon dansar. Då är det bara kul. Ikväll ska hon gå på dans. Det gör hon alltid på tisdagar. Doris längtar. Doris rusar in till tandläkaren. Hon är 10 minuter sen. Hej, förlåt att jag blev sen, säger Doris till tjejen i receptionen. Vad heter du? Frågar tjejen. Doris säger sitt namn. Tjejen tittar på sin dator. Du har råkat komma på fel dag. Du ska hit imorgon, säger tjejen. Va? Har Doris stressat helt i onödan? Hon snyftar till och känner hur tårarna börjar rinna. Tjejen försöker trösta Doris. Hon säger att hon ska gå och kolla en grej. Är det du, Doris? Frågar någon. Doris tittar upp och torkar tårarna. Det är Gustav. Han går på Doris dans. En gång dansade de tillsammans. Doris blir varm om kinderna när hon tänker på det. Varför är du ledsen? Frågar han. Doris berättar om stressen och att hon kommit på fel dag. Vad jobbigt, säger Gustav. Han berättar att han nyss varit hos tandläkaren. Men du, säger Gustav, dansen är i alla fall idag. Doris nickar. Vi kan väl dansa ihop, frågar han. Doris nickar och ler. Gustav ler också. Just då kommer tjejen tillbaka. Tandläkaren säger att hon kan ta emot dig nu direkt, Doris. Doris tror knappt på att det är sant. Hon får gå in till tandläkaren. Vi ses ikväll, säger hon till Gustav. Inne hos tandläkaren sätter sig Doris i stolen. Hon gapar stort. Tandläkaren petar och tittar. Det är inte ens jobbigt. Doris tänker på annat. Hon tänker på ikväll. Hon tänker på att hon ska få dansa med Gustav. Hej och tack att du har varit med och lyssnat på boken. Skriv en kommentar och prenumerera på min kanal för ännu mer svenska.